to the pit and then hard out on beans. This all the time that don't stay here to eat. Now you get a winter and in a cotton suit. And I'll sit on the phones to the bar and take time in. Talk to those who are from Monkey Bowl. I'm twisted and I'm sleeping and I'm sitting in a room. Se me meto de la vacla de puro venta de viola. Una vez va a trasladar en el sensu y mi mena. Men plats 51 är tom. Han står på Stockholm syd, Flemingsberg. Plötsligt hör han rälsen sjunga. Han ser i fönstret och vet att tåg är gjort.